Ja. Nu så är det dags att sätta igång lite. Men tomte, det saknas tomtar. Peter. Ja, som tur är så har jag lite extra tomta med mig. Jag anade att han kunde hålla på lite. Det gäller att ta fram fler. Här ska vi se. Kan du öppna dörren här lite grann? Ja, jag har lite grejer med mig. Jaha. Jag bara kommer in. Så då... Har du det? Ja, det är... Och jag saknar tomta. Vet du vad? De fick ingen gröt så de flyttade. Jaså? Ja, de trivdes inte i husbilen för det var så kallt här. Aha. Så. Och jag tror att det är någon som har hjälpt dem flytta. Möjligt att en flyttfirma har varit här. Så, jag har med mig lite julklappar i alla fall där. Ja, det måste vara till mig. Hela högen. Ja, vänta lite grann så jag säger här. Nemo. Peter. Det var ett tungt paket. Det står Peter på den. Jag tror det är de bara jag har köpt till mig här vid Peter. Nej, det var ingen Lena någonstans. Det var ett litet pyttelitet paket här vid baksidan. Då står det Lena på det. Men det var inget till dig. Ja, det var min till mig också den. Ja. Du... Jag tror att du har bytt adresslappar. Ja, och så vad får jag för något? Jag vill inte ha strumpor, så därför har jag bytt och skrivit Nemo på dem, menar du? Ja. Så får Nemo strumpor. Ja, det skulle inte förvåna mig. Ja, eller någonting. Ja, men ser du här? Jag har tomta. Tomta. Mm-hmm. Och vet du vad? Firar man jul i husbilen så måste man ju ha handdukar med tomta också på. Kan vi inte komma överens om en sak? Alltså från den här väggen, alltså från den här punkten här vi här och framåt. Nej. Så blir det inga jultomtar. Nej, vi kan inte komma på. Vet du vad? Jag kommer på. Man kan liksom ta dubbelhäftande tejp och så kan man sätta dem där framme. Så, ja. Jag har kommit på det. Visst var det smart? Ja. Ja. När du är färdig sen så ska jag fortsätta sen. Ja, då får jag fortsätta. Ja, jag ska ställa Johnny, tänkte jag. Vadå? De kanske flyttar de här. Den här, han har inte fått någon gröt och inte den heller. Han ser helt svältfödd ut och den svältfödd. Men jag ska ju sätta ut dem så de trivs här. Ja, det vet i fasen. Ja. De är ju jättesöta där framme. Det blir ju perfekt. Nu låter jag som någon sån här tomtehatare. Nästan. Ja, men det är jag egentligen inte. Jag tycker det bara är för mycket. Det kan inte bli för mycket. 1000 tomtar kan vi inte ha. Nej, men jag har inte 1000 tomtar. Jo, nästan. Har du räknat dem? Jag har bett Nemo att räkna. Jag gjorde det du bad om igår. Nu släckte du också. Ja. Jag satte igång kylskåpet så att du kan börja lassa in i kylskåpet. Åh, vad bra. Då ska jag lassa in drickan i kylskåpet. Ja. Som du har här då. Ja, de är viktiga på julbordet. Julbryggd. Jag har 4 stycken har jag här vid. Julbryggd, ja. Ah, okay. Jag lassar upp här så får du lassa in. Vad hade du gjort, sa du? Vad sa du? Jo, men jag satte igång kylskåpet. Då har vi problem. Ja, men vi har el. Ja. Du, man kanske måste trycka på den knappen. Ja, där. Men jag tryckte det här och så det blev blått och alltihopa. Så nu, titta, nu går han på el där vi. Nu är den här lilla elgrunkan där vi. Ja. Men du vet, det är ganska kallt i husbilen så det håller det så kallt. De här kommer också från kylskåp, så de här kallar de här med. Julsälset tog jag med för det gillar du. Men du hade inte satt igång där. Så, som sagt, då hörde du att jag tog med mig julsälse. Och ja, sen har med mig mus. Då blir Nora glad. Den dricker inte Nora. Nej, just det. Det är den med vuxenjulmust. Ja. Sen musten har jag med mig också. Men den behöver inte stå kallt väl? Eller den ska stå jo, kallt? Men gärna att den står kallt. När vi kommer ner till morsan och dem imorgon så är den kall och god. Oh. Istället för glöggen, tänker jag. Ah, som är varm? Ja. Musten och på en isbit och sen är det perfekt. Så. Okay. Och sen har jag, dagen eller till ära. Detta är faktiskt svärmors bäska, detta som svärmor satte förra året.
hade du fortfarande kvar? Den har jag gömmit. Den har du gömmit? Ja. Så den ska jag ha och hedra svärmor på julafton och dricka en bäsk åt henne. Ja, du behöver inte dricka upp hela flaskan. Det blir en jobbig julafton då. Det blir en underlätta lite grann i alla fall. Så det har jag fixat. Men den ska också vara kall. Ja, det tänkte jag faktiskt att den skulle kunna vara. Mm. Lite, den ska inte vara isande, men den kan stå i kylskåpet. Ja, den kan stå i kylskåpet, ja. Men du får ta och fixa den där också, ser jag att du får fixa den med. Så, tar du bort där nere. Så, ja. Måste jag ta bort den spärren där. Måste ta bort den spärren där. Bra. Du hade ju gjort det här med kylskåpet. Jag hade lite annat att fixa igår, som sagt. Var du utav frys eller boxen? Den stod... Ja. Mm. Det är inte bara tomtar som har försvunnit. Det är massa av mina grejer har försvunnit också här vid. Ja, men du hade ju inte städat. Jo, men det har jag gjort. Ja, okay. Jag har slagit in massa julklappar. Ja, just det. Är det att städa? Så. Nu, så. Ska vi sätta fast då? Ja, men blanda inte in mig i det. Ja, men nu måste vi testa den här teorin jag har. Var det det du hade tejpen till? Ja. Jag har en teori här. Du och Nora sitter ju här på när vi kör på julafton. Ja. Och då måste ni ju ha tomten. Så vi ska må lite halvt dåligt för att titta på den här tomten. Alltså kan vi inte ha kråkan. Han är ju mycket roligare och latchelajban att titta på ju. Inte på julafton. Men Johanna firar alla julafton som finns att fira. Det är bara paket i kråkan alltihopa. Ja, det är det va? Ja. Mm. Han har alla paket som finns. Mm. Kan så tänka mig det. Mm. Mm. Och de här då? De ska ju vara på olika, ser du, ställen här. Och sen om jag bromsar så får de runt här vid som pingpongbollar. Ja, men du får ju köra försiktigt. Hopp. Ja. Mm. Ja, du. Det fixar du. Mm. Ja. Det går jättebra så då. Jag tror bestämt att Nora och Nemo ville ha lite tomte också. För Nemo tycker, varför var det någon som försökte packa ner tomtarna? Nej. Anklagar man inte, de hoppade ner där själv. De hoppade ner där själv, älskling. Jag gjorde ingenting, jag lovar. Mm. Jag lovar. Men vilken tid åker vi imorgon? Åker vi så vi är nere i Karlskrona vid 1-tiden eller ungefär? Kalanka är vi klockan 3. Men senast 1 nere. Någon gång mellan 12 och 1. Mellan 12 och 1 ska vi åka ner till Karlskrona. Ja. Och jag ska sova till Kalanka. Det är tradition. Jag ser, vad heter tomtens julverkstad. Ja. Och sen så tittar jag på insidan av ögonlocken sen. Så. Ja, men vad bra. Ja, men jättebra. Mm. Mm. Okay. Men du, vi kanske inte ska ha paketen där. Du får nog packa ner dem. Ja, men de är ju viktigast ju. Ja, men du måste packa ner dem. Paketen är viktigast. Så att jag får många paket när tomten kommer. Jag hjälpte tomten nämligen med att slå in paket och fixa paket här vid. Så här kanske det är en ny kamera till mig, tycker jag. Det ser ut som här. Vi är någon sladd eller någonting. Ska du packa ner dem? Nej, det kan du få göra. Sätter du upp tomta får du banne mig packa ner paket också. Jag kan offra mig. Ja, det är väl så. Är vi annars redo för julafton imorgon då? Jag ska ta med toalettartiklar. Ska jag packa ner. Och mina kläder, för det har jag inte gjort. Det ligger bara inkastat där. Ja. Ja, men det har jag lite kvar där också. Mm. Men det tar vi imorgon, tänker jag. Mm. Ja. Du, det börjar bli dags också för sån här, vad heter det? Uppesittarkväll. Ja, det ska vi göra också. Mm. Och se om vi vinner miljonen, typ. Så vi kan köpa en ny husbil, eller? Ja. Mm. Det räcker inte med miljonen då. Nej, det kan jag säga. Det är en bit på vägen, eller? Det. Om man ska ha en sån Frankia som du tittar på, vad var det? 3,6 eller vad var det den låg på? 3 miljoner eller någonting. Runt 3 miljoner var det. Ja, jag vet inte. Mm. Det var för mycket. Ja, alldeles för mycket. Men den var jävligt fin var det. Ja. Då hade vi haft... Du, nu kom på det. Du, vi köper en ny husbil, en större husbil, säg en 9,5 meters husbil. Då kan man ha fler tomtar i den. Det tänkte du inte på. Men vi kommer ju inte att ha några pengar att köpa tomtar för. Ja, men det har vi så jävla många så det kan vi sälja några stycken. Så kanske vi får en miljon för alla de 1000 som är inne i huset. Nej, vi ska vi ta och göra färdigt nu så hinner vi med uppesittarkvällen. För jag ska äta en skinkmacka också innan jag
Det kör vi på. Mm. Mm. Så från denna luckan till nästa. Nu har de lyssnat på vårt gnabb hela långstunden. Ja, precis som vanligt. Jävlar, att ni får stå ut med detta. Imorgon är det i alla fall julafton. Så, god jul. Ja, precis. God jul. Och glöm inte bort att räkna alla granar och allt elände som finns i den här kalendern och skicka in till oss. Allting står i beskrivningen. Så vi säger nu, god jul, så syns vi på julafton.